Internet är tveklöst en del av lösningen på klimatproblemen. Både i form av innovation och kunskapsspridning till allmänheten. Ett hot är spridningen av fake news och alternativ fakta som motsäger bevisad vetenskap. Tyvärr blir ofta internet en megafon åt fel krafter. Jag tror inte alla tänker på hur energikrävande internet är. Men kanske inte heller den dolda potential internet har. När det kommer till energibesparingar och hållbarhet. Jag tycker inte att digitaliseringens potential i klimatomställningen har synliggjorts tillräckligt. Jag tror inte att så många vet att digitaliseringen kan hjälpa oss att bli mer energieffektiva. Alltså i riktigt stora sammanhang.